Där är det ju väldigt viktigt att man isolerar buskarna för att de ska kunna leva nästa säsong också. Va? Ska bli nedsläppt då. Och det går till Lundberg och det går framför den svenska bur. Mot till vänster där är Smith-backen. Och han försöker få ner pucken mot kortstanken men han får det inte. Och så vill rakning där och avblåsning och nedsläpp i... Bordshockeyspelet är något lika svenskt som sill och nubbe. Och alltihop började 1957 samtidigt som Sverige tog guld mot Sovjet i Moskva. Rolle Stoltz, Sven Tumba och alla de andra storspelarna kunde glada sjunga Helan går inför en ovetande rysk publik. Sen dess har hockeyspelet utvecklats. Ett genombrott kom 1968 när de gamla plåtsiluetterna avlöstes av tredimensionella gubbar i plast. Och 15 år senare fick vänsterytten möjlighet att gå bakom mål. Nu i tisdags var det dags att fira bordshockeyspelets 40-årsjubileum. Och vad kunde passa bättre då än en match två storspelare emellan? Leksands Thomas Jonsson mötte Rolle Stoltz i en rafflande uppgörelse. Rolle började lite lugnt så där och kände på Thomas. Nu står det 2-3 så att Thomas leder. Men de tar ut varandra. Det kan ofta bli så när två jämna spelare möts. Så att man ser inte så mycket skönhet. Man ser mera, du vet, det blir en kamp där mera. Rolle, 3-2 här till Thomas. Hur känns det? Ja, det är klart. Det är aldrig roligt att få stryk, men det är bara att konstatera att han var ett mål bättre med och då får man acceptera det. Vad var med spelstilen här? Du gick ut lite löst här och höll ena handen på målet sen såg jag. Ja, det startade lite i slow motion där. Det var lite tokigt det, men sen kom jag igång rätt bra. Sen slarvade lite då när han tog ut målvakten. Då borde jag gjort mål, men våran center var inte i form. Han sköt ju mitt på. Men när sen nyblivna världsmästarinnan i bordshockey, Cissi Söderberg, klev in på isen, då fick till och med Thomas Jonsson det svettigt. Vad säger du om Thomas försvarsspel? Lite fladdrigt. Jag tycker han täcker upp bra där borta i mål i alla fall. Ja, det gör han. Ja, 6-2. Tack. Det är november. Kallt. Klockan.